Ja. En blå är inga problem alls. Timpar. Det var så strul. Det är bra boys. Brukar jag alltid passa när jag får baka in nya övningar, men jag känner att jag måste testa allt. Det känns som att blå, de har i alla fall vaknat idag, och gula, du vet ju fan alltså. Men ibland kan ju, annars kan man ju titta på de andra som åker först och se hur de gör. Men det var, gula fattade inte en gång att de skulle spela pucken rakt över, de höll i den varje gång. Men det kommer.